God morgon på er. Hoppas det är bra med dig. Jo, tack. Det är faktiskt helt okej med mig. Karina heter jag som har den här kanalen Ninas Beauty. Här handlar det mest om smink och skönhet. Och är du helt ny på kanalen? Det skulle du faktiskt kunna vara, för det är många nya här på kanalen. Så välkommen hit. Hoppas att du kommer trivas. Och till er trogna följare, välkomna tillbaka. Jag sitter här och ska precis sätta på mig ett ansikte och då kände jag att jag skulle hänga lite grann med er. Oj, nu kokar mitt vatten. Jag håller på och gör vatten för att kunna skölja näsan så här på morgonen. Det är en rutin som jag fortsätter med så länge jag känner av mina bihålor. Så länge jag har symptom helt enkelt. Och det har jag fortfarande. Fortfarande lite så här efterverkar i min högra bihåla och mitt vänstra öra. Men jag är nästan ingen snuve längre, så att alltså, jag tror det är sista sucken nu. Är det någonting jag verkligen har fattat när det gäller bihåleinflammation och bihålebesvär, så är det att man får absolut inte vara otålig och ha bråttom. Utan man kan ha ont lång, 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 lång tid efter att man hade inflammationen. Yes. Men jag har ju ingen brådska. Jag har ju all tid i världen. Och mentalt stark är jag också, så att det är bara att ta det här. Men nu är det nära. Nu är det nära. Det har väl aldrig varit närmare. Jag ska iväg en liten sväng här. Om en timme kanske. Så, jag vill ha ett ansikte på mig. Och nu är det faktiskt sol ute, tro det eller ej. Det är 16 grader, igår var det 18. Och självklart tänker jag använda solskydd då. Jag kör den här Evy. Tycker den är jättebra och ligger bra under smink. Det blir som en primer och ja, det går in bra i huden och sådär. Det här är ju då SPF 50 för kroppen då, men den funkar jättebra i ansiktet också. Jag ska inte vara ute i solen idag. Men det är klart, jag kommer ju vara ute lite grann. Kommer ju gå lite fram och tillbaka dit jag ska. Så självklart kommer jag ju träffas av solens strålar. Så. Ja, det är 1 maj idag, så att man är ju ledig mitt i veckan. Himla skönt. Idag tänkte jag använda den här paletten, Bubblegum från Benny Shop, den som jag fick av Pontus i julklapp. Allt har sin tid på min kanal. Nej! Nej men gud! Hela den ramlar ut. Jag lyckades rädda en hel del här från golvet. Vilken tur att jag hade dammsugit precis. Det var ju den som jag pressade förut. Nu får jag vara lite försiktig här, men jag lyckades samla upp det mesta. Jag gör bara en liten, liten highlighter precis under brynen. Då får jag som en naturlig avskiljare och lite space upp till brynen där jag inte vill ha ögonskugga. Jag kör Glossgods primer. Jag och min brorsa ska hem till pappa och prata lite grann om framtiden. Och sen så ska jag hämta ett paket som inte han kan hämta. Hur nu jag ska kunna hämta det? Va? Ska jag gå med en kaffebryggare? Jag som inte kan gå knappt. Jag vet inte riktigt hur.
det är tänkt. Ja, ni förstår ju, någonting i den här färgen vill jag ju självklart ha, men säkerligen lite rosa och lila också. De här tre är ju skimmer, resten är ju matta. Jag börjar med den här lite ovanför min globlinje. Jag tar Hiccup 120 Short Shading. Det var ju 18 grader igår. Så Victoria och jag, vi tog med oss kaninerna hem till hennes pappa. Så fick de hoppa lite i hans trädgård. Och sen åkte vi förbi. Vi stannade inte till. Vi ville inte gå ur bilen och titta på någon brasa. Men vi åkte förbi ett ställe som heter Anundshög. Som är ett så här traditionellt ställe att fira valborg på och midsommar tror jag också de har, och säkerligen höstmarknad och sånt där. Det är ju en gammal sån här gravplats. Ni har säkert hört talas om den, kanske i något sammanhang. Den är stor och väldigt fint bevarad. Men vi åkte förbi där och jäklar vad mycket folk det var. Oj, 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 det visste vi ju. Men vi åkte bara förbi, vi fick se brasan och vi fick titta på alla människor. Åh, sen åkte vi vidare hem och var nöjda med det. Det är många, många år sedan jag var iväg och tittade på någon brasa, ska jag säga. Nu går jag in med den ljusa, med samma borste. Nej, men vad ska man säga? Jag är inte så jätteförtjust i att vara i folksamlingar. Tycker det är jobbigt att trängas med folk. Och det har ju definitivt blivit värre sen efter pandemin. Eller värre, jag har nog erkänt det för mig själv. Att det är ingenting för mig. Jag tror så här, före pandemin då gjorde jag mycket för att man skulle göra det. Man skulle umgås på sista april, man skulle titta på brasa och sådär. Men nu är jag mer så här, nej men jag har inte lust med det. Det lockar mig inte. Och då gör jag inte det. Och det är jätteskönt. Tycker jag. Så här mycket av någon brasa och av sista april, det har inte jag sett på år och dagar. Sen går jag in med den här mörklila längst ut. Men jag hade väl helst velat vara ledig idag och bara vara hemma. Men samtidigt, att göra en sån här grej efter jobbet, det orkar jag heller inte göra. Så nu gör jag det. Nu på förmiddagen, jag är hemma senast 2 och då har jag resten av dagen. För vad jag vill. Till exempel diska. För diskmaskinen. Den gick så bra. Ett tag nu igen. Och sen så. Funkar den inte längre. Så jag ska väl göra en analys. Jag måste titta. Kolla ifall det är. Den står liksom bara stilla. På samma ställe. Vredet vrids inte. Den bara står och mullrar. Den står bara liksom och tuggar. Den är ju inte ny.
Jag fick den av förra hyresgästen. Och de hade ju haft den många år. Så att jag tror att den är gammal. Men jag ska göra ett ryck till och se om jag kan få igång den. Alltså tyvärr är det ju så att jag har inte diskat det som är efter min syjunta. Och det är ju inte kul att stå och handdiska. Det är väl en sak att börja med lite grejer sådär. Men jag börjar med liksom så mycket disk. Då tar jag den mörka skimmerskuggan längst ut. På en Baby Beauty borste. Den var inte så skimrig. Ska se om det blir bättre när man sprayar. Och hoppas jag får parkeringsplats nu då. Det kommer ju bli fler och fler bilar i framtiden. Självkörande bilar, mindre bilar, så här stadsbilar visserligen, men det kommer bli fler. Inte kommer vi sluta åka bil. Vi kommer ju ha någon typ av eget fordon. Den tar jag nu. Samtidigt så tar man bort parkeringsplatser. Ambitionen från samhället är ju att vi ska använda färre bilar framöver. Men man kan inte först ta bort och sen inte erbjuda någonting nytt. Alltså gick det en buss härifrån direkt till där min pappa bor. Och den stannade utanför hans hus. Ungefär där jag parkerar nu då. Jag kanske skulle kunna ta den bussen. Men idag när jag måste byta buss och sådär. Och det tar kanske en timme att åka till honom jämfört med 10 minuter. Då gör inte jag det. Och jag tycker att det är tråkigt. Att det ska vara så. Och sen just det här, den här liksom oron. Kommer det nu finnas en parkeringsplats när jag kommer fram? Eller kommer jag behöva gå och leta? Jag går in med den där i inre vrån. Använder Milis puder idag i ansiktet. Sen tar jag The Case Color Corrector under ögonen som jag brukar göra. Ja. Såg det. Lägg den i en, knöra ner den i en papperskasse. Så. Då fortsätter jag med den. Minty heter den. Ja. Och apropå mina knän, på tisdag ska jag iväg till Sala för en ny röntgen. Och sen så ska jag träffa en läkare på enheten för planerade operationer. Jag var ju helt säker att jag skulle få vänta väldigt länge, men nu får vi väl se då. Jag går in med den där. Jag har ingen aning om vad vi kommer prata om. Men jag tänker så här. Jag går dit. Jag kanske kan bli lite mer peppad. Kanske. Inför operation. Om jag känner att jag i alla fall står i en kö. Det gör jag ju inte nu.
Jag står inte i någon kö. Så det ska bli spännande och läskigt. Nu tar jag den här rackan. Jag har ju varit väldigt, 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 väldigt rädd för att opereras. Det ska jag ju erkänna. Jag födde 4 barn med bara lustgas och genom att andas rätt. När jag tar Nipren, då är det stark lindring för mig. Både när det gäller huvudvärk och mot värken i knäna. Och då att veta att jag ska bli sövd. Då tar jag Isadora 73 Blue Energy. Nej, och då bara vetskapen att jag ska sövas. Tycker jag är jätteläskig. Men nu fick jag ju veta av en kompis att man kan ju få ryggmärgsbedövning och sen lugnande. Det var ju trevligt. Hon fick ju det. Sen vaknade hon upp mitt under operationen när de höll på och hamrade runt hennes knä. De hamrar ju liksom loss knäskålen som i många fall har vuxit fast då i underbenet och överbenet. Så det är 3 delar där. Då vaknade hon upp och sen såg hon att de stod och hamrade. Sen sa hon: hamra på ni bara. Sen minns hon inget mer, för fick hon säkert mer lugnande. Ja, den är bra att ha med sig i ryggen när man är livrädd. Oj, oj, oj. Sen pratade jag med en jobbakompis som också har opererat sig. Och han sa att han fick en kombination av ryggmärg, lugnande och att han blev lite sövd också. Han vet inte varför, men det kan vara så att om inte det lugnande och ryggmärgsbedömningen räcker, då söver de lite. Men jag tänker så här, alltså, de är ju proffs på det de gör. Det här är ju en rutinoperation för dem och för mig finns det inget alternativ. Om jag inte blir opererad så kommer jag inte kunna gå om några år. Och det vill jag ju. Jag vill tillbaka och vara en rörlig människa och cykla och kunna träna obehindrat och sådär. Så att för mig finns det inget alternativ, och då tänker jag att eftersom det inte finns något annat alternativ, då får jag bara liksom omfamna möjligheten att operera mina knän. Det är jobbigt att leva nu med. Det är jobbigt att leva med värk. Konvalescensen är jättetuff, det vet jag. Men är det något jag har så är det pannben. Det är det jag har. Jag har pannben och en jäkla vilja alltså. Så det kommer bli bra. Vi får se vad hon säger på tisdag. Men hörni, jag är färdig med min look. Jag tyckte det blev jättefint. Det här blev man ju riktigt, riktigt glad över. Och jag tar väl till Case Copenhagen som vanligt. Det passar till allt. Det här läppstiftet passar till allt. Jag orkar egentligen inte sätta på mig någonting på läpparna. Men det här läppstiftet, det ger både färg och är vårdande. Och jag behöver inte ha någon läpppenna. Det är så enkelt att dra på och sen är det en jättefin färg. Och jag kan inte nog prata om det där läppstiftet. Men paletten, hörni, den var ju väldigt fin. Då får ni ha en fortsatt skön dag. Hoppas att värmen och solen har kommit till er också och att den är här för att stanna. Tack för att just du tittade.
Och vill du så får gärna skriva en kommentar och göra en emoji om hur du känner dig när våren och värmen äntligen har kommit. Ha det jättebra. Hejdå! Ungar som åker. Den gården jag växte upp på. Först så bodde vi i den där porten, typ högst upp till höger kanske. Tills jag var 5 kanske. Sen flyttade vi till den porten som ni ser där. Jag ska se om jag har något. Vad har vi? Här har vi. Där. Den här lägenheten. Det här var mitt och brorsans rum. Här var mamma och pappas rum. Oj. På våningen ovanför bodde Anneli. Och ska vi se här. Och här bakom bodde Liselott och Rosmarie. Här bodde Micke och Jugge. Och i... Oj, oj, hallå. I den här porten bodde Susanne. Ja, ja. Sanna bodde där uppe. Ja, så det var liksom hela barnligan som bodde där. Och nu är pappa tillbaka i den porten dit vi flyttade. Först. Fast han bor längst ner. Nu ska jag ta och kolla vad min brorsa är.